Nu här, hoppas ni sitter någorlunda. Jag ska tacka mig för ert stöd för loppmarknaden. Vi är nu uppe i 6000 tror jag i försäljning. Och det är mycket bra. Tack ska ni ha för hjälpen till, som går till verksamheten här på Ryttartorpet. Och som vanligt har vi sponsorvärdar ikväll. Och vi har då till börja med Tofta Strand, Villavik. Börje och Inger är välkomna. Och vi har ju en orolig att underhålla här bakom oss. Du får inte prata för länge, Börje. Det är hårda bud. Nej, det börjar ju skoja lite. Det är lite på regnet och det här. Och sen är det grillning här borta. Till vänster där vid partytältet. Där kan ni få en grillkorv sen efter. 20 kronor tror jag kostar. Varsågod, Börje. Vi får väl se hur länge vi håller på. Jag börjar med en historia i alla fall. För att, jo, det är fjol. Det gick rätt så bra. Jag vet inte om ni ska sjunga flottarkärlek ikväll, men... Nej. Men jag har en historia om Snoddas i alla fall. Det var nämligen Snoddas och Arne Rosenkvick. Och kompisar. Och fiskade mycket ihop. Och så en kväll då så stod de vid älven där och hade sina spö ute och fiskade fullt. Och då kom fisktillsynsmannen. Och de slängde grejerna där och stack iväg. Men det var ett snabb fisktillsynsmann där. Så han hann i alla fall fatt Arne. Efter en bra språngmarsch. Och så frågade han, har du fiskekort? Ja, han plockade upp plånboken och plockade upp ett fiskekort. Och fisketynsmannen tittar på det här och... Ja, du har ju fiskekort, men vad i hela friden springer du för oss? Ja, det visste jag inte att man får springa för man har fiskekort. Kan vi nöja oss med den? Börje heter jag. Engel husbron står där borta och vi driver ju tillsammans med dottern Jessica Tofta Strand. Sen 18 år tillbaka. Huvudtiden går. Och Villavik då, inne på sjunde året där. Jag hoppas att ni känner till det och varit där ute. Något av ställen i alla fall under tiden. Annars har vi ett erbjudande och det gäller även ni som har varit där med naturligtvis ikväll. Att kommer ni ut och äta här nu inom 14 dagar här på lunchen så bjuder vi på en dessert. Får en kupong här borta. Och vill ni inte äta det så kan ni beställa en tårta på Tofta Strand. Får ni 50 kronors rabatt på en Tofta tårta. Så mycket mer kan jag inte säga då eftersom ni har bott då. Eller ska vi dra en historia till? Det är han som säger det. En historia till, okej. Okay. Det var två knuttar. Jag vet inte om det heter det idag egentligen men det gjorde det på min tid. Och spetter. Men det var i alla fall två som åkte motorcykel. Sådana här maskiner som går jättefort och man sitter och åker bil och så bara visar det till så de förbi. Då står det pratar om sina jackor, eller om jackor. Och det vet ni att man har svarta skinnjackor. Och det står lite olika på ryggen på de här. Och det står ju Hells Angels står på en del och Bandidos och så här. Så frågar han en eller annan, vad står det på din rygg då, sa han. Ja, det står lite annorlunda, sa han. Ja, vad står det då? Ja, det står, kan du läsa det här så har kärringen ramlat av. Välkomna ut till Villavik, Tofta Strand. Tack Börje. Och nu har vi nästa sponsorvärd, Idealresor, som är här för andra gången. Och vi är två, det heter Birgitta, bägge två. Och nu kommer den ena Birgitta. Det är Hjelva. Och du har ju varit där uppe vid micken förut. Ja, du är van. Varsågod Birgitta. Ja, tack. Det blir ingen historia, det ska jag lade lugnt. Det blir ingen historia. Birgitta Hjelm heter jag, är en av Idealresor. Så vi hoppas att vi träffas någon gång ute i bussen i sommar eller till hösten eller till nästa år kanske. Hoppas att ni tar ett program innan ni går.
vi blev lite sådär sugna när Tofta Strand hade lite erbjudande, och så sa vi, vi har ju sista minuten brukar vi ha ibland när vi var ute så här. Ja, men då säger vi det. Vi åker nämligen till Dalhalla nästa vecka. Och Malena Ernman var just sjöng igår på Skansen, ni såg det va? Hon är en härlig människa. Och hon är på Dalhalla då. Så är ni lite snabba nu och tänker, det vill jag se. Så anmäler ni där borta så får ni lite rabatt. Det kom vi på alldeles nu. Sen har jag utlottning av dagsresan också, men det... Ja, på lotteriet. Som hemliga som går här på höstkanten. Eller höst, augusti. Ja, hoppas att vi ses. Framåt hösten eller kanske sommaren. Jag är med ute och åker ibland, så någon har kanske sett mig. Tack Birgitta. Och en mycket säker guide denna människa. Hon är jätteduktig, så åk gärna med i idealresor. Okej. Nu tycker jag vi ska dra igång med underhållning. Olle, han har trappat på länge här. Han har ju ett fint namn också. Och sen är han ju duktig också. Och då har ju folk. Du har så mycket folk i detta vädret. Det är inte dåligt. Det är bra gjort. Det tyder på att du är populär. Men populär är ju också Tina, hans fru. Hon sköter tekniken. Utan henne så klarar du det. Klarar du inte av det? Det gör du. Okej. Välkomna åter till Ryttartorpet. Jag tror det är tredje året. Tina Björngren och Olle Björngren. Varsågoda. Tack.